skickligt sak. Du ska när det ska redigera om en klar och göra som skickligt sak. Du måste göra det. Ja, det är sant det. Hä? Är det sant det? Ja. Det där musiket ser så jävla stil ut. Det är lite slow-mo. Jag tror att det är lite markant med ett väldigt redigerat program, så det är lite artigt att testa det. Jag kommer. Har du? Den är ja, men... Thank you.